I alggröten i Östersjön finns växtplankton som bär på livets ursprung. Det är svårt att tro när man inte kan bada och husdjur och små barn hotas av förgiftning. Men i gröten finns cyanobakterier som funnits i 2,5 miljarder år och som möjliggjorde livet på jorden som vi känner det. De använder solljuset för att omvandla vatten och koldioxid till socker och syre. Fotosyntesen är förutsättningen för allt levande. De man hatar, det är väl de som bildar ytansamlingar och som är giftiga och som förstör badvattnet. De är precis som oss, de gillar när det är varmt på sommaren och bildar ofta de här blomningarna då när vi har semester i juli-augusti. Så det är inte så bra, men det finns andra cyanobakterier också som inte flyter lika mycket på ytan utan de finns mer i de översta 20 meterna av vattnet. Agnes Karlsson leder ett projekt för att undersöka hur mängden cyanobakterier i Östersjön påverkar livet under ytan. Utanför Askö-laboratoriet fångas fisk och plankton i forskningssyfte. Och sen ska vi analysera de här strömmingarna, dels för hur stora de är, men också hur mycket cyanobakteriekväve de har fått i sig. Större fisk äter sill som äter djurplankton som äter växtplankton, bland dem cyanobakterier. Agnes Karlsson vill ta reda på vilken roll bakterierna spelar i näringskedjan. Ja, men det är intressant att veta om de är bra mat eller ej. De har traditionellt sett ansetts vara väldigt dålig födokälla. De innehåller ganska lite av särskilda fettsyror och vissa arter är giftiga och så vidare. Men de verkar vara mest farliga för kor och människor och det är ju kanske inte riktigt cyanobakteriernas syfte. Och djurplankton och sånt verkar inte må särskilt dåligt av dem. Och sen är det ju så att ute i naturen så är det ju bara en av många arter av växtplankton. Det kanske finns något som är lite bra med cyanobakterier också som till exempel djurplankton behöver för att växa bra. Kompletterar dieten. Så det du säger är att bakterier kan påverka storleken på fiskbestånd? Det är det vi vill ta reda på. Hur mycket cyanobakterier som är, vad ska man säga, lagom eller optimalt. För att vi vill ju inte ha dålig vattenkvalitet, att det är för mycket. Men alla cyanobakterier är ju inte den här giftiga typen som flyter på ytan. Agnes Karlssons forskning pekar på ett delikat dilemma. När alggröten sjunker till botten och ruttnar förbrukas syre och de syrefria bottnarna breder ut sig. För att minska algblomningen måste utsläppen av näringsämnen minska. Men vad händer då med de nyttiga cyanobakterier som tillhör basen för näringsväven? Man måste åtminstone inse att de har en roll i ekosystemet och att hur skulle Östersjön se ut om vi inte hade cyanobakterier? Skulle vi ha mycket mindre växtplankton på sommaren så att det nästan blir lite svältsituation för djurplankton och då kanske i sin tur sämre tillväxtsituation för fisk? Frågan är mest vad man ska man till varje pris försöka reducera dem och satsa alla pengar på det? Eller finns det annat som man ska investera i för att förbättra status i Östersjön? Om vi nu får Östersjön att bli mindre övergödd, hur snabbt kommer fisken tillväxa? Kommer fisk som växer långsamt hinna anrika mer miljögifter? Det kan finnas en motsättning där också. Till sist blir alltså frågan: hur ska vi bli av med den giftiga alggröten utan att för många nyttiga cyanobakterier försvinner? Jag hoppas att vi kommer kunna ha resultat nästa år, men sen kommer vi upprepa det här under några års tid. Och sen så tar vi också tillvara på de här miljöövervakningens sparade prover från miljöövervakningens långa tidsserier. Det finns en miljöprovbank i Naturhistoriska riksmuseet med prover av strömming sedan åtminstone 1980, det finns lite innan också.
det är ju 40 års tidsserier nu, där vi kan relatera strömmingen, kondition och hur mycket cyanobakteriekväve de strömmingarna har till hur mycket cyanobakterier det fanns under de här åren. Och försöka titta bakåt för att se framåt.